kaoset mitt under Carl Fredrik och Petters vigsel, ringen borta. Carl Fredrik och Petter Källén gifte sig under lördagen, men det höll på att sluta riktigt illa. Förhänt berättar Österlen-profilen om kaoset som uppstod under vigseln. Nu har Carl Fredrik Gustafsson, 38, och Petter Källén, 42, äntligen fått säga ja till varandra i vackra Frankrike. Firandet har pågått i dagarna tre, men inte en, utan två vigselceremonier samt massa härlig mat och fest. Vigseln är på lördagen i ett rådhus här. För att man ska få igenom en giltig vigsel så måste man gifta sig i rådhus här i Frankrike. Den kommer vara på förmiddagen med två vittnen, men däremot så kommer vi ha en ceremoni i trädgården också, förklarade Carl Fredrik förhänt inför det stundade bröllopet. Carl Fredrik och Petters panik under vigseln, ringen är borta. Under söndagen fick hänt ett livstecken från den nygifta Österlen-profilen. Vi var givetvis nyfikna på hur allt hade gått och det visade sig att det både varit helt underbart och lite svettigt. Det var en underbar vigsel i rådhuset i Chinon, på franskt vis på alla sätt. En fantastisk vigselceremoni på Jardin Haute Couture. Allt känns så bra, nästan overkligt. Som att vara med i en film. Allt är så vackert och så ljuvligt. Omgivna av fina vänner. Det är bättre än vad vi tänkt. Lite regn betyder ju bara lycka, inleder Carl Fredrik sitt meddelande till hänt med. Sedan vänder lyckan, och han fortsätter. Vår vintagebil som vi blev skjutsade till rådhuset i, startade nästan inte, tog lång tid. Men vi hann till rådhuset, klockorna i staden slog när vi stod på stentrappan. Vid efterföljande ceremoni här i slottsparken, hittade jag inte Petters ring i min ficka. Den hade hamnat i lilla myntfickan. Jag fick tömma fickan ut och in, kände att den var där men fick ej fram den. Efter en tids svett och panik hittade han ringen, och vigseln kunde fortgå. Till slut, ja, avslutar Carl Fredrik. Sådan tur. Se alla bilder från den storslagna bröllopshelgen här.